Tja, Marcus Nyman. Och nu tänkte jag göra en liten video om det alla har väntat på. Nej, alla kanske inte har väntat på det och de flesta vet säkert inte ens vad det här är. Men jag väntar på det i alla fall. Och det här är alltså Castle Story. Och det här är prototypen, det vill säga att de hade en Kickstarter uppe som man fick donera pengar till dem. Och jag donerade lite pengar, tillräckligt för att kunna få prototypen av spelet. Och det här är första versionen någonsin som släpps då. Och jag tänkte gå igenom spelet igen och visa er hur man använder det. Jag gjorde en video innan den här där jag körde första inblicken. Och det gick inte så bra. Det var väldigt svårt att lista ut knapparna och grejer. Och jag kommer säkert lägga upp dem på min extra kanal. Men jag tänkte att nu gör jag en fullständig där jag faktiskt kan grejerna istället. Så här har vi menyn. Och simpelt nog. Se också att det är så prototyp här och prototyp här nere. Och det enda som finns i option är en debug mode. Så att som sagt, det är en ganska grov prototyp. Och saker kommer helt enkelt inte vara helt funktionerande. Det har också en world editor. Man kan ändra om världen som den enda världen som finns just nu. Prototype Island, som bara är till för prototypen. Eller så kan man göra en helt ny. Och det här, Jakob testade det lite och det verkar inte fungera riktigt så bra, så att jag kommer inte riktigt gå in i det ens. Men själva, och så finns load och save game, eller load och new game helt enkelt. Och den enda världen som finns i new game är Prototype Island, så att den kommer vi gå in i. Och jag kommer gå igenom själva liksom motorn i princip, hur motorn går till och såna grejer. Så här är vi in i ett spel. Knapparna är ganska udda. Vilket är, om jag ska förklara knapparna, så är det alltså att om jag drar den här musen, den kan inte gå kanterna. Man kan inte dra skärmen med kanterna. Du kan inte dra skärmen med höger musknapp. Du kan inte dra skärmen med vänster musknapp. Du kan inte hålla inne scrollen och dra eller någonting som brukar vara i vissa 3D-program. Det du kan göra helt enkelt är, det enda du kan göra är scrolla upp och ner. Och ifall du vill dra åt sidan, då måste du hålla inne space. Och då förvandlas musknapparna till helt andra kontroller. Och då är det rotera, dra och såna här grejer. Det tycker jag är lite jobbigt. Man kan använda WASD också ifall man håller inne space hela tiden. Så varje gång du ska dra runt så måste du hålla inne space. Det är lite jobbig sak jag tycker. Men här har vi våra fina Bricktrons, som de heter. De är gjorda av stenar av någon anledning. Och de kan vi röra runt lite överallt. Och jag kommer dra dem helt enkelt antingen hit upp eller hit bort. Här bort har vi en liten fin yta vi kan dra dem till. Så att, vi går hit bort. Vi ser också att vi har markerat 5 stycken bredvid musen där. Det finns ingen indikering att de håller på att gå till ett ställe. Ni ser det här trycker jag liksom. Men det är ingen indikering för det. Som sagt, det är en prototyp, så att det, allting är inte färdigt än. Eller ja, väldigt mycket är inte färdigt än. Här har vi alla gubbar och vad vi vill göra från början helt enkelt är att vi vill börja gräva eller skaffa material helt enkelt. Hur vi gör det är att vi har grupper här nere i hörnet och om vi trycker upp alla de här. Man kan trycka upp allihop. Då ser jag att det står noll på alla, för vi har inga personer i grupperna. Och resten är på generellt här, eller general. Här är alla gubbar då. Så att om jag väljer en gubbe här och jag väljer att han ska vara med i han ska vara med i hugggruppen, då kan jag bara högklicka på den. Och då kommer han med i den här gruppen. Och den, vad den här gruppen gör, det får du välja själv. Så att här har vi gubben i vår grupp. Och det jag vill att han ska göra, så fort jag trycker på gruppen, då kommer den här lilla menyn upp här på sidan. Och jag skulle trycka på den här och skulle den menyn komma fram. Och trycker jag där kommer byggmenyn fram. Så nu har vi mine-menyn här. Och vi vill ta och göra en liten gruva. Och då finns det en mine man kan bygga här. Och den här minen vill vi sätta någonstans här. Och då får man dra ut den och sen får man dra höjden på den. Eller botten på den rätt sagt. Och den bygger automatiskt en trappa där helt enkelt. Och nu har jag kameran väldigt konstigt. Jag vet inte om jag kan dra den med ens. Det kan jag. Det gäller att på flit sätt där. Men nu förlorar jag förlorar jag höjden på den. Men vi behöver inte ha en djupare grotta än så ändå. Så där är vi klara med den. Och då får vi en liten sån här symbol på den. När vi trycker på den här. Så kan vi, då får vi fram gruppen som gräver i den här. Och nu just nu har vi en gubbe i den gruppen. Skulle jag ha tagit en till gubbe här.
och lagt in i samma grupp, så kommer han också börja gräva på just den grejen då. Och nu, oj shit, nu har han fullt i sin säck där. Han kommer inte kunna gräva där mer. Men hur gör vi då? Den ena är där och inte riktigt fullt i sin säck där. Då måste vi bygga någonting annat. Vi måste bygga någonting där de kan lägga grejerna. Och då behöver vi en builder. Och han kommer ligga i den här gruppen. Nu lägger vi in han i den gruppen. Drar upp den här gruppen. Och här har vi alla saker vi kan bygga då helt enkelt. Och det vi behöver då är en stockpile. Det är var de kommer lägga grejerna helt enkelt. Allt är väldigt helt enkelt enligt mig. Jag märker att jag säger det ordet väldigt ofta. Så jag lägger ut lite sån här. Och det här är då blueprint-block. Så att det är bara vart sakerna kommer byggas. De har inte byggt sen. Sen har vi en liten scrollmeny här också man kan dra för att lättare kunna navigera igenom grejerna. Då. Det är ju bara standardblocken här än så länge. Så att till exempel som ni ser här nere så finns det katapult. Det finns ju inte på listan. Så att jag vet inte om det här är de senaste använda eller de mest användbara eller liknande. Men just nu ser det ut som om det bara är standardblocken. Trä och sten helt enkelt. Så det här vill vi bygga. Och då har vi den gubben som ska vi sätta på det arbetet. Men hur ska han göra det? Han kan inte göra det. Han har ingenting att bygga det med. Så att han behöver någonting att bygga med. Så han får hugga ner träd. Så vi sätter han till att hugga ner träd. Och då ska vi se han hugga ner träd här. Hela den här motorn går också på fysik. Så att ni kommer se trädet falla här väldigt, väldigt trevligt tycker jag i alla fall. Och han putter på dem och grejer liksom så att. Du kan råka putta ner de här för stup och grejer. Det är liksom, hugger du trädet för nära kanten då kommer det falla över helt enkelt. Nu fick vi en låt till och med. En kvällslåt här. Och det är dag och natt också som hamnar här. Och nu när de fick upp den här, nu kan de lägga det någonstans. Och då direkt fortsatte de gräva här med sitt arbete. Så att de fortsatte så fort jag kunde bygga upp det. Och då ska vi ta han med trä här. Vi kan lägga in mer gubbar i träakten. Just nu kommer inte de här göra någonting bara för att jag har valt att just den gubben ska hugga träd. Och han är också en byggare. Så att, och där flög trädet verkligen ut ur kartan här. Så det vi skulle kunna göra är helt enkelt. att vi lägger dem i skogshuggargrejen istället. Och här kan man välja ett ställe man vill att de ska hugga skog. Då väljer jag det stället. Och jag vill också ha att alla de här ska hugga träd där. Då hugger de träd där. Och då tar de hela skogen här helt enkelt. Jag kan också trycka på den här och få upp gruppen som de är med i. De verkar inte ens vara med i den gruppen dock. Så att den har skapat en ny grupp här för oss. Vilket är lite udda för den skapar grupper lite random ibland. För att det är inte bara de tre grupperna som finns utan du kan skapa hur många grupper som helst. Inom varje grej. Så att den här gruppen vill vi ta bort. Den tar vi bort på det sättet. Vi trycker på den och tar bort där. Så, nu har vi de här tre grupperna bara igen. Och då fäller de alla träd här och de lägger också träd där på. Men ja, shit, nu kan inte de lägga mer träd där. Så vi behöver ännu mer stockpiles. Och då får vi lägga någon i byggare. Det får vara en i byggare. Och han här vill bygga lite mer stockpiles. Här borta har han. Och här ser ni att, ja okej, då ökar den upp ett step här. Då kan jag bara lägga på marken ovanför sätt. Men vad ska vi göra med allt det här då? Vi har ingen mening att bara ha massa grejer liksom så att det vi ska göra med det är vi kan göra i princip vi kan bygga en massa grejer av det och det vi kan bygga av det är till exempel fort som är verkligen det exemplet som väldigt många har. Andra saker vi kan bygga är broar till andra öar och såna här grejer. Så att jag kommer visa lite ungefär hur det här fungerar. Vi har den här gubben. Jag tror han är med i den här gruppen. Ja, det är han va? Yes, det är han. Lulu är våran byggarbetare här. Så det han vill göra är att om vi skulle vilja ta bort ett block här. Då tror jag att vi bara kan göra så här. Nej, det kan vi inte. Vi kan då gå in på den här, välja ett block och välja ta bort istället. Om vi trycker till exempel de två. Då kommer han gräva loss de två blocken ur berget. Så att det här är lite som Minecraft. Och att man, du kan hugga block för block kan du göra. Det är vektor. Eller. Det är baserat på block. Så att. Det här.
Voxels är det baserat på mer exakt. Och det betyder helt enkelt att det är block. Lättast sätt att säga det är att det är block. Så att vi säger det så. Och hur själva byggandet fungerar då? Nu har vi bara tagit bort grejer. Det är att det fungerar så här. Vi kan ta och bygga en liten... vi bygger de här blueprint-blocken. Så kommer här. Och de här blocken får vi bygga hur vi vill. Det är helt upp till hur man bygger det som räknas. Så just nu ser jag att jag kunde inte bygga det där uppe. Nu måste jag bygga en sån där nere för att det kan inte staplas på en sån grej där. Så jag måste bygga mig upp till själva grejen här. Så där kan jag bygga tydligen. Det är lite weird. Men... ska vi se. Jag måste nog vrida på den här lite grann. Nu kommer jag in där. En sak jag tycker är lite jobbigt är att... när man trycker på den här för att få upp den här menyn. Då måste jag hålla i högerknappen. Men så fort jag trycker på högerknappen en gång, då roterar den. Så om jag håller i den, då roterar den först ett steg. Och sen drar upp menyn. Så att om jag skulle vilja ha den här rotera åt ett rätt håll, så måste jag ändå dra upp menyn. Och såna här grejer. Nu kan jag kan lägga en sån där. Det är... och där, då tar den bort det blocket antagligen och lägger den där. Gissar jag på. Där måste jag också ha ett block, så att... där är bredvid. Den jag måste ha bort. Och sen när de väl är borta där, då kan jag inte lägga en sån under. Jo, jag kunde. En liten stund kunde jag. Där. Okej, så. Och nu har jag bara byggt en liten... ja, ingenting i princip. Det är bara för att sätta de här i arbete egentligen. Så att... nu har vi byggt upp en liten grej här som en person bygger på. De här kan hjälpa till. Då kan vi också sätta i den gruppen. De nuddar jag inte ens nu. Där har vi dem i den gruppen. Då går de och hjälper till där. Vi har ingenting byggt av trä, så att han går bara dit och inte gör någonting. Lite udda. Och nu kommer de här gubbarna gå igen, eller gå igång igen. För att de bygger någonting. Okej. Så den här gubben vill vi ska vara med i bygggruppen. Nej, vi vill att han ska vara med i en ny bygggrupp. Så att vi har en ny bygggrupp här. Och genom att bara trycka upp plustecknet där så har vi en ny bygggrupp. Den här bygggruppen är ingen med just nu. Den här gubben ska vara med i den här bygggruppen. Jag vet inte om jag kan högklicka på den. Nope, jag högklickar. En lätt sak man kan göra också om jag skulle vilja förlänga den här gruvan är bara trycka på gruvan, välja svärdet här uppe och ta och förlänga den här inne så att den kan bli längre. Drar jag den utanför, för att se att den går ner i marken där, då kommer de falla utanför och dö helt enkelt. Så att det är hur skonsam du vill vara med dina personer här. Så att jag tror inte dock det finns något sätt att föröka de här än på, men det kommer komma självklart. Som sagt, det är en prototyp. Det finns inte mycket att göra. Det finns inga fiender. Det finns i princip bara byggdelen finns än så länge. Men vi har våran enda gubbe här. Och han ska bygga en katapult. Och vilket håll vi nu bygger den åt är upp till oss. Vi bygger den åt det här hållet, gör vi. Det vill säga mot oss. Och då kommer han här med sitt trä. Han verkligen vill bygga den där katapulten. Och jag vet faktiskt inte hur mycket trä den här katapulten behöver. Den verkar behöva en del. Den behöver till och med sten. Japp, den behövde till och med sten. Två stenar, två trä har han tagit nu. Nu tar jag mer trä i sig på. Ni andra kan också vara med i det här om ni vill. Den här gubben. Man kan alltså trycka på de här. Och kolla, man kan också ändra så att det här är en fin paintbild de har målat. Prototyp som sagt. Här kan man välja ifall man vill ha att stockpiles bara ska accepta stone eller bara eller accepta wood. Så det är stop accepting stone eller wood då. Jag kan också ta bort den här. Men här har han byggt sin färdiga kanon. Den här kanonen kan skjuta grejer. Och det kanske var ganska självklart. Vi har set target här. Så om vi skulle sikta den på... ja, vi kan sikta den i skogen här. Och vi kan skjuta iväg en bricktron, det vill säga en av de här gubbarna.
Vi kan också skjuta, eller skjuta iväg en munition. Ja, en munition. Och sen finns far. Så jag gissar det någonting på ett annat språk. Jag vet att de är... Han som är med och gör det här är fransk, tror jag. Ja, han heter Francis. Och så är han fransk. Ja, jag för mig det var så. I alla fall så jag gissar bara att det är franska där. I alla fall. Vi kan i alla fall lägga in ammunitionen här. Vi kan inte lägga in en Bricktron för tillfället. Jag tror inte det går. Det vi, jag och Jakob har suttit och testat det väldigt mycket. Men vi lyckades inte få igång det. Så att vi vill ha en gubbe som ska faktiskt bygga en barrel. Och vi ska bygga lite sådana här barrels. Och där har vi barrels. De här barrelserna ska vi ta en gubbe och klicka på. Så tar han upp den barrelsen. Jakob hade en liten tanke också att okej, om man bygger en till barrel medan. Så jag vet inte hur han lyckades med det. Men jag tror det var så här han gjorde. Att han... Nej, den gubben bara drog. Ja, han går med den här. Om vi tar att han ska hugga träd. Typ. Då tar han och hugga träd. Han lyckades i alla fall få den här gubben att ha en låda på magen under tiden han gick och gjorde grejer. Så att han kunde ha en logg på ryggen medan han hade en låda liksom tagen i tänderna typ. Okej, men i alla fall, vi har en tunn här. Och så lägger vi den där i. Där har vi den. Och om vi då skjuter iväg den här så far! Och då kommer den explodera. Och i det här sprängdes de andra tunneln också. Marken gick sönder. Alla mina gubbar dog. Och ja. Nu har alla blivit själar här. Och vi har massor grejer som ligger här i mitten. Det är faktiskt ganska sorgligt. Men jag tror att vi har några gubbar kvar dock. Där är vi en gubbe. Han tänker... försona sina bröder igen. Nej, men han vill vara med i bygggruppen. Och det han tänker göra är faktiskt ingenting. Vi har här uppe också man kan gräva tunnlar, eller jag vet inte om man kan det än, men man ska kunna. Så om jag lägger han här i den här gruppen, gjorde jag det nu? Det gjorde jag nog. Och vi tar bort den grejen. Och vi bygger en tunnel. Jag har ingen aning hur man gör det. Så att, jag är inte säker på om det går ens. Jag tror inte det gör det. Jag tror att det är... Det fungerar inte prototypen helt enkelt. Jag är inte helt säker dock. Så att, ta mitt för ordet. Men här är vi Ralf. Han gillar de här klossarna. Jag tror också han kan ta de här klossarna. Om vi tar den här stop och sätter en wood. Fast det redan ligger wood där på. Borde det försvinna? Nej. Vi tar och lägger den här i. Och här i ska vi ta och bygga en stockpile. Här. Bara för att ha en. Och den där ska han ta och bygga. Han var inte med i den gruppen här. Men nu när han är det så borde han ta och bygga den. Han vägrar. Finns bara en sak att göra. Helt enkelt. Allting är väldigt enkelt. Hammert. Han ska bygga en barrel till sig själv. Den här ska vi ta bort. Så gjorde vi inte där. Nej, så vi gör där är att vi måste välja ett objekt. Och sen ta bort den. Så. Han vill inte. Han vägrar. Den här snubben är en... är en viking. Han vägrar göra allting vi säger till han. Så om jag lägger en sån här där då. Nu är du med i den gruppen. Nu ska du göra som jag säger. Nej, du vill inte för att du håller någonting. Så gå och hugg träd och försvinner den påsen. Och då kan jag lägga dig som att börja dra den här. Och då puttar du ner allting i ett hål. Vad håller du på med? Du kan inte putta ner allting i ett hål. Vad sprang du nu iväg? Hit! Kom hit. Nej, jag har inte han markerat längre. Vad är han?
Ralf. Där. Okej, okay, Ralf, kom hit. Kom hit. Du har en sån med dig. Okej. Okay, du verkar alltid gilla att hålla grejer. Någon anledning. Du ska vara med i den här. Och du ska bygga den tunnan, ja. Och den tunnan ska du ta upp. Och den tunnan ska du gå hit med. Gå igenom allt skräp. Ja, gå igenom poolen av... massa grejer. Här ligger ett massor hammare för att nu när folket dör så sprutar ut hammare ur dem. Och Ralf, lägg den där i. Lägg den där i, Ralf. Vad gör du? Lägg den där i. Nej, Ralf vägrar göra som jag säger. Jag vill att du ska lägga den där i. Nej, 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 nej. Ralf vill inte göra som jag säger. Kan du ens lägga ner den här igen, Ralf? Kan du lägga ner den här någonstans? Jag tror inte du kan lägga ner den någonstans. Det är synd. Du såg så mycket bättre ut när du inte hade den tunna magen. Far! Eject, eject, set target. Om vi gör så här, vi drar en rak igen. Han kanske inte kan stå just på snedden. Nej, det kunde han inte. Okej. Okay. Så vi vill skjuta rakt ner här i. För att... här nere vill du stå, Brickron. Okej, okay, han kunde inte. Okej, okay, vi tar och skjuter oss själva. Det här tycker jag är en bra avslutning. Okej. Okay. Ta den här. Set targets. Target är våran Brickron. Den går runt så här gutt också. Där har vi våran target. Och far! Bow! Där flög han och han blev klossar. Det var en sorglig historia. Men alla har dött. Tyvärr. Och det här var principen bakom Castle Stories. Så det som kommer komma i princip, multiplayer kommer antagligen komma. Det kan jag tänka mig. Och det kommer, det är ganska självklart. Det kommer också komma fiender och grejer, för att det har man redan sett i trailers och grejer om ni kollar upp spelet. Och det kommer också komma såna här kristaller som ni ser här. Kommer ha mer nytta. Olika kristaller av olika färger kommer ha olika nyttor. Och jag vet inte hur själva fiendegrejen kommer fungera. Men jag har en liten teori på att det kommer fungera så att du får komma ut så helt fredligt. Precis som jag gjorde just nu. Du får bygga upp din borg och göra redo dig liksom. Och sen du har byggt upp din borg och du har byggt allting du kan bygga. Då kan du bygga mer med att hugga de här kristallerna. Fast om du hugger kristallerna, då kommer monstren efter dig. Så att jag tror det är så de kommer göra. Jag är inte säker. Det är bara min teori och det är en sak jag skulle tyckt skulle varit jävligt kul ifall det var så. För att då skulle man ha sin tid i början att prepara ett slott och grejer. Och sen så fort du ska komma till det lite mer grymmare i spelet, då kommer monstren efter dig. Och då är du tvungen att försvara dig också. Och sen multiplayer på det, att man försvarar sig med vänner eller mot vänner. Det skulle varit riktigt coolt. Så att det är det jag hoppas av att se av det här spelet. Det kommer säkert bli hur grymt som helst ändå. Jag gillar det verkligen. Det är riktigt kul. Och det är riktigt god grafik. Jag älskar den här grafiken. Jag har på högsta grafik nu, så att ni går inte miste om någonting. Och jag får säga tack för att ni kollat. Och vi ses i nästa video. Så hej då!